Nu ska vi snart titta till hit nummer 4. Innan dess så har jag en diskning att meddela. Nummer 26, hit 2, bana 7, diskas för en felaktig vändning. Hit 2, bana 7, diskas för en felaktig vändning. Tillbaka till tjejerna som simmar här och nu så har vi tredje heatet med Sofia Österberg från Skuru med den bästa anmälningstiden. 32.05 som just nu ligger på en 7:e plats i fältet. Allra snabbast både för ytterbanorna. I det här fallet Astrid Eliasson från Södertörn vinner första 50 och en slida på 38,17 i tid. Vi har sen Saga Grönberg på andra plats och trea i loppet Signe Röd. Lycka vi i nästa hit så presenterar vi Annie Hedin Ölik från Uppsala bana 1, Lena Bjell från Uppsala bana 2, Maike Kullins från Spårvägen bana 3, Linnea Nilsson turnar i bana 4, Helena Olsson Södertörn bana 5, Alicia Kamman från Spårvägen bana 6, Spårvägens Linnea Lindqvist bana 7 och sen har vi banans Klara Sjöberg bana 8. Ser vi Astrid ute på sin ytterbana går mot en seger i det här ridet och vinner på tid utav 24,58 och slår sitt personliga